Kan du kort sammanfatta det fjärde kvartalet? Ja, det fjärde kvartalet var ju lite grann av business as usual för oss, men samtidigt under väldigt högt tryck, så att jag är väldigt nöjd med både omsättningen och resultatet vi presterade. Och sedan lanserade vi ju ett antal lite större sajter, framförallt skulle vi lyfta fram Ahlsell som är en av de större B2B e-handelssajterna i Sverige överhuvudtaget som rullade igång här i slutet av kvartalet. Efterfrågan på rådgivningstjänster var god under kvartalet. Vad betyder detta för framtiden? Rådgivningstjänster är ju ofta ett insteg till lite större åtaganden. Det är där vi bygger både förtroendet och samarbetet med kunden och det leder ofta till större åtaganden över tiden. Ni räknar med en genomsnittlig licensintäkt om 300 000 kronor per storefront-licens under det första året. Vilka intäktsmodeller samt försäljningskanaler är aktuella? Det finns ju två stycken huvudsakliga intäktsmodeller. Det är licensförsäljning såklart, men det ena är en licens där man betalar upfront och sedan så betalar man en maintenance fee kommande år. Det är ganska standard i mjukvarubranschen. Den andra modellen är en subscription-modell där man egentligen betalar licensen jämnt med en jämn summa över varje år. Den är ofta också kopplad till hosting, drift, alltså cloud-lösningar, vilket ju är en annan intäktsmöjlighet för oss. Och hostingen kommer ibland att driftas av oss, ibland kanske av våra partners och ibland av kunden själva. Men där finns en intäktsmöjlighet där också. Försäljningskanalerna, där finns det egentligen två varianter. Antingen säljer vi själva licenserna och gör själva då leveransen och projektet med att sätta e-handeln på plats. Det är ju den som ger snabbast avtryck i vår verksamhet. Där får vi ju timintäkter och projektintäkter omedelbart. Och det har vi ju redan sett har börjat hända i verksamheten. Den andra varianten är ju att partners ute i världen egentligen säljer produkten till sina kunder. Och den håller vi på att bygga upp. Vi bygger upp partnerledet, vi utbildar våra partners och hjälper dem egentligen att genomföra de här projekten. Vad för typ av partners är aktuella för er del? Vi tittar ju ganska brett globalt efter partners, men vi söker ju partners som är duktiga och oftast hamnar de i en av två kategorier. Att de är duktiga på ERP, affärssystem, och har levererat AX till ett antal framgångsrika kunder där de sen behöver en e-handelslösning. Den andra varianten är ju mer episerverpartners, alltså partners som har varit duktiga på att göra webbsajter där de behöver en liten edge när de ska gå mot en kund som har AX som affärssystem. Och i några sällsynta fall så hittar vi faktiskt duktiga partners som kan båda dera. Och då får vi verkligen den här lilla pusselbiten som passar perfekt in i deras verksamhet. Vad kommer vara Aventias huvudfokus under 2016? Jag får ju dela upp det i två delar då egentligen. Det är ju, till att börja med är det ju att göra ännu bättre tjänster och leverera ännu bättre e-handelssystem till våra både befintliga och nya kunder. Men sen är det naturligtvis också att hjälpa våra partners på storefront-sidan att både bli duktiga på att sälja storefront-baserade lösningar och sen naturligtvis hitta framgång i att leverera den typen av lösningar också så att vi får några riktigt, riktigt bra referenser där ute i världen det här året.